En finne drar en fisk. Rena instruktionsfilmen på gång. Ser ut som att du börjar bli trött i armen. Ja, se in i bomben. Vi ser den. Den vägrar ju komma upp ju. Är det en längdbåge? Ja, det är en öring. En fin öring. En fin öring. En fin öre. Ingen hovjävel heller. Här ska vi nog kunna... Ja, här. Åh, vilken fin öring. Kolla vilken fin. Vad nöjd jag blir. Segerdansen. Det är specialare vart. Åh, det var jättefin. En öring. 1,3. Får se. Ja. 1,3 vet jag inte, men 1,1. Vad tror du? Ja, men det är... Det är kilot där. Kilot är det här nog. Där är det. Någonstans. Ja, riktigt fin öring. Ja, den var jävligt mumsig. Nu ska vi klubba hjärnan. I soppan. Ja, öringsoppa blir det. Ja, som Kejo sa. En riktig soppatorsk. Sådär. Där, ja. Det är som monster, man knogar ihjäl dem. Stiligt. Ja, nu har han dragit på sin tredje här. Så han vill tappa lika många. Det är aset. Har inte fått den än? Nej, det är sant. Hur ser det ut då? Är han grov eller? Nej. Ja, kilot kanske. Bästa förmågor. Ja, jätteroligt. Ja, har du ont i armen också? Nej, det får jag aldrig mer. Du har tränat. Ja, tränat. Jo, har du gjort det. Jag går på fiskis och svett. Där fick du till. Fint den när solen ligger på dig. Ja, vad trevligt. Nu går han in till sitt avgörande. Ja! Härligt, Krille. En fin båge. Ja.
Fin, jättefin. Ja, den är jättefin. Fy fan. Ja, det är ingen dålig fiber. Nej, fy sjutton. Det är dryga kilot. Ja, den är mot hektometer till och med kanske. Ganska tjock. Ja, grattis. Tacka, tacka.